Är ni med på lite rock and roll från Värmland, Sven Ingvars? Kom igen! Ett litet rött paket med vita snören. Det kostar bara 1,75. Men räkna inte kärleken i öron, fast ner i brustna hjärtan. Du kan väl får idag många små presenter från rika killar som har mycket större slant. Från direktörer och från disponenter. Tyvärr kan jag nog inte vara så galant. Men efter alla dessa år av trånad, ja då slår jag in det enda som jag har. När ljusen tändas i december månad, en liten pryl från livets billighet. Fasad, lilla söta fröken fräck ifrån fryken, blev Miss Värmland nu i år. Alla Värmlands pulsar slår när hon genom staden går. Lilla söta fröken fräck ifrån fryken.